vi på med? Vi förbereder för söndagen. Det är mässa för små och stora. Och efter det så ska vi ha karnevalspromenad ute. Och karneval är ju fest och glam och ballonger och fest. Och vad roligt, det ser ut som ett jättekalas. Mm. Det kommer bli jättekul. Ja. Ah. Får man... musöron. Man får klä ut sig också om man vill, så du kan låna musöronen. Ja. Mm. Så här. Oh. Det blir jättesnyggt. Ja, vad roligt. Och jättefina ballonger. Och... karneval... Varför har man karneval? Jo, på fastlagssöndagen, som är på söndag, då har vi karneval som är en riktig fest och ett stort kalas innan vi går in i fastan. För då är det lite mer stilla tid när vi förbereder oss inför påsken. Okej. Så då måste vi passa på att fira ordentligt innan dess. Åh, vad roligt. Får jag också vara med och göra något sånt här på pyssel? Jag kan väl blåsa upp en ballong och hjälpa dig? Ja, jättegärna. Varsågod. Tack. Vi ses på söndag 10:00 vid din skärm. Kan du ta tag i den änden, Isabel? Ja. Och så ska vi se. Det blir jättesnyggt. Ja. Nu ska jag bara hämta en sak också. Nu på söndag, på fastlagssöndagen, så börjar vi vår 40 dagar långa vandring till Jerusalem och påsken. Vi allihopa får följa med Jesus och hans lärjungar på deras väg mot Jerusalem. Och det finns en del saker som är bra att ha med sig på vandringen. Karin, var är du? En stor väska. Du ska ut och gå. Det är 40 dagar. Det är 40 dagar, då krävs det en del packning. Mm. Men vad som är bra att ha med sig på den här vägen och som finns i väskan, det är faktiskt hemligt fram till söndag när vi firar mässa tillsammans 10:00. Jesus och hans lärjungar, de börjar gå på vägen mot Jerusalem. Men de hinner inte gå så långt innan de träffar någon på vägen och de måste stanna. Och vem det är, det ska vi få höra om nu. Utanför staden Jeriko satt tiggaren Bartimaeus. Han var blind. Han tiggde av dem som gick förbi. En dag fick han höra att Jesus var på väg. Jesus! Bartimaeus blev ivrig. Han började ropa, Jesus hjälp mig! Jesus hjälp mig! Vilket oväsen, tyckte folket runt omkring och försökte hyscha tiggaren. Shh! Men kunde han hålla tyst när Jesus kom? Nej, han ropade bara ännu högre. Jesus hjälp mig! Jesus hjälp mig! Jesus gick vägen fram. Då hörde han att någon ropade på honom. Någon ropade och bad honom om hjälp. Han stannade och sa till människorna som trängdes runt omkring honom. Be honom som ropar att komma hit. Det gjorde de. Var lugn, sa de till Bartimaeus. Stig upp. Han vill att du ska komma. Jesus hade hört hans rop. Kanske kunde Jesus hjälpa honom. Ja, säkert skulle han få hjälp nu. Bartimaeus sprang upp från sin tiggarplats. Han kastade av sig manteln och tog sig fram till Jesus. Så stod de där, den blinde tiggaren och Jesus. Vad vill du att jag ska göra för dig? Frågade Jesus. Herre,
Gör så att jag kan se igen, sa Bartimaeus. Då sa Jesus, gå, din tro har hjälpt dig. Och genast kunde Bartimaeus se. Jesus hade hjälpt honom. Han följde med Jesus på vägen och tackade Gud. Och allt folk som såg det sjöng och tackade Gud. Gud, du tycker om mig. Du hjälper mig. Du ser mig. Du lyssnar på mig. Gör så att jag också vill hjälpa. Lyssna och tycka om. Amen.